Lädernunnan, ja, det hör man ju bara på namnet att det är ren, pervers hädelse som det är frågan om. Om man tittar på omslagen här så ser man Lucifers, den ondes, bomärken spridda över hela omslaget. Och den här fixeringen vid just dödskallar och andra satansymboler, det är ofta ett resultat av knarkmissbruk som förvränger verklighetsuppfattningen och frammanar den primitiva reptilhjärnan inom människan. Och som vi vet så är ju reptilen, ormen, frästaren, det djur som Gud först förvisade ut ur paradiset. Och lyssnar man sen på en sån här skiva så låter det först som vanlig, hädisk, aggressionsframkallande rockmusik. Men gör man en närmare studie och spelar det hela baklänges så hör man tydligt skrämmande subliminala budskap och förförelsebesvärjelser från Belzebub. Hör, hör, den onde talar. Maracossa, paracossa, bele, bolom, venom, slayer, essel.